Tjena, Emil och Marcus här, Northbike. Nu är vi i Houston, Texas och provkör lite nyheter från Can-Am. Vad har vi kört, Marcus? Ja, men det är två helt nya maskiner. Det nya G3L-chassit. Det är en Outlander XT700 med nya Ace-motorn. Och en Outlander XU2D5 som är den nya Ace-motorn. Ja, och det nyaste med den här maskinen är ju växellådan. Eller det som känns bäst med maskinen är ju växellådan. En av grejerna är det att det är en helt annan maskin. Det är en helt annan motorport. Den är ställbar motorbroms. Ja, inte att jämföra med den gamla. Massvis med nyheter. Vill ni veta mer om de här? De dyker upp under sommaren 2023. Kom in till oss och berätta mer om dem.